Du kanske vill lägga in en tabell med egna data i din uppsats. Och så här gör du för att lägga in en tabell i uppsatsmallen. Du går upp till Words meny och väljer Infoga. Och sedan väljer du Tabell. Här väljer du hur många rader och kolumner du vill att din tabell ska bestå av. Och vi säger att jag vill ha så här många rader. Här uppe kan du sedan välja en annan design, layout på tabellen. Kolla gärna med din handledare för det kan finnas en särskild layout som förordas av institutionen. Jag väljer den här layouten. Och sedan är det bara att fylla i den text som du vill ska finnas i tabellen. Så enkelt är det att lägga in en tabell. Om du kommer på att du skulle lägga till fler kolumner eller rader så kan du enkelt göra detta genom att du markerar tabellen och så högerklickar du och så väljer du att infoga. Och då ser du att du kan välja kolumner och rader och enstaka celler som du kan infoga. Så på det viset så lägger du in en tabell i uppsatsmallen. Följ sedan instruktionen för att göra en tabellbeskrivning, för det ska du också ha till tabellen. När du har lagt in en tabell, se till att följande textstycke när du fortsätter att skriva efteråt. Se till att den har formatet text efter figur tabell. Vi markerar texten och så väljer vi text efter figur tabell. Då slipper vi det här indraget som kommer annars. Nu är det din tur att göra en tabell. Lycka till!